Nu ska vi gå igenom lite kort hur man samlar en vargspillning för den extra spillningsinventeringen som genomförs här den här säsongen. Med start 1 oktober och slut 6 mars. Man kan från Länsstyrelsen få hem ett kit som man använder vid insamling av varg-DNA. I kittet ingår följande. En instruktion om hur det går till när man samlar DNA. Och på baksidan av instruktionen så finns uppgifterna vi behöver för att vi ska kunna använda spillningen i inventeringen. Viktigt är att man fyller i namn, telefonnummer, fynddatum, fyndplats och koordinatsystem samt koordinater. Koordinater kan du få om du först rapporterar spillningen i Scandobs och tittar på din observation i efterhand. Då finns koordinaterna där. Sen skickar man spillningen till sin länsstyrelse. Och hur det ska gå till kan man ta kontakt med sin länsstyrelse för att få reda på. Det ingår även ett rör innehållande silika. Silikan är till för att spillningen ska hållas torr och då bevaras DNA bättre. Det ingår även såna här streckkoder och det är för att man ska kunna skilja de olika proverna åt helt enkelt i den här insamlingen. Så ett prov, eller en streckkod klistras på röret för att sedan kunna följa sitt prov i rovbase. Där de här proverna registreras och där resultatet senare då kommer synas. Nu till insamlingen. Men då tar man någonting lämpligt från naturen, till exempel en pinne. Går bra att samla in med. Man kan... Innan man samlar in provet kan man ju faktiskt klistra på den här DNA-lappen på provet och då klistrar man det längst med röret. Det gör det mycket lättare att registrera provet sen. Och så skruvar man av locket. Och ett litet knep jag brukar använda är att hälla ut lite silika i locket. Så lägger man ner det. Och sen så försöker man att pilla i en... Behövs inte alls mycket... kubikcentimeter. Ungefär så mycket. Mer behövs inte. Sedan häller jag i silikan jag la i locket och skruvar på locket ordentligt. Och sen så ser jag till att den här skiten badar i silika runt sig ordentligt för att den ska suga ur all fukt. Och nu ska det här provet skickas in till länsstyrelsen. Och har man tur har man en naturbevakare i närheten som kan samla in det. Eller så skickar man in det per post till länsstyrelsekontoret i ditt län. När du har klistrat på DNA-streckkoden på ditt prov så tar du den andra streckkoden som är till för blanketten. Med uppgifter. Och den ska klistras i rutan här nere. Så där. Då skickar man provet med blankett i ett kuvert till din länsstyrelse som skickar provet vidare efter registrering i rovbase. Och där kan du följa ditt prov. Så skriv gärna ner det här SCP-numret. Det förenklar när du ska söka på resultatet av ditt prov som du har samlat in. Och om det kommer tillbaka med lyckat resultat kan du alltså se vilken individ det är och vart individen är född. Tack!